Mina damer och herrar, ikväll fyller Jeopardy 1000 program. Och det firar vi med den här enormt fina tårtan och med att utbringa ett fyrfaldigt leve för programmet och dess programledare Magnus Härenstam. Hurra, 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 hurra! Ordet Jeopardy översätts med vågsam belägenhet och vid det här laget är det nästan 3000 personer som har utsatt sig för det. Och de som gör det ikväll är inga mindre än Knäppa Clips Hans Crispin, Cluedo-deckaren Martin Timell och kockduellens egen krydda Staffan Ling.